E4. Så spegeln öppnas genom att spela en melodi? Ja. Jag har konverterat alla tal till noter i rätt längd. Okej, men det fattas för några där. Du kommer märka när du har hittat den. Jag måste prata med mormor. Jag vet vad den sista nyckeln är. Du måste hitta alla nycklar innan sommarsystemet. De sa någonting om att öppna spegeln klockan 17.38. Men om de inte klarar av det så kommer de förstöra spegeln. Men alltså, hur ska vi komma in? Till. Okej, rakt fram. Det var bäst så. Ha en trevlig midsommar. Jag är ledsen, ni. Åh, spegeln. Men, min keyboard. Hon klarar sig. Åh, tack och lov. Materian börjar bli mer instabil. Li! Titta! Så din mobil är sammankopplad med spegeln på något sätt? Öppna spegeln. Du måste skynda dig. Det är bara allt med klart i sommarsystemet. Men det går inte. Kibron är ju förstörd. Li! Ja? Melodikan på vinden! Du att du kan spela melodin på den? Jag kan i alla fall försöka. Vi måste tillbaka till stugan nu. Ut härifrån! Vi kan explodera den här pressen! Ut! Vänta, stopp från det andra hållet! Andra hållet! Här! Mormor! Jag kan inte följa med. Ni måste klara av det här själva. Jag måste ju stanna kvar och försöka stabilisera antimaterian. Min mormor. Du, lycka till, älskling. Kom ihåg att det här är hur mycket jag älskar dig. Skynda på nu. Ni har ingen tid att förlora. Var är cykeln? Låste du den? Jag vet inte. Jag är inte säker. Men alltså, fattar du att en hel värld kommer gå under på grund av att du glömde låsa en cykel? Vi hade bråttom.
Men hjälmen är i alla fall kvar. Greger, jag är så trött på dig. Du kan ta en okay, alltså, vi har inte tid med det här. Hur mycket tid har vi kvar? Klockan är 18.13 och sommarsolståndet är 18.38. Okej, okay, då har vi cirka 25 minuter kvar. Shit. Vadå? Jag har nästan inget batteri kvar. Hur många procent har du? 5%. Vi får helt enkelt ladda när vi kommer tillbaka till huset. Kom igen nu, vi har ingen tid att förlora. Kör! Kom igen nu! Lugnt i trappan, va? Vi hann! Klockan är 18.35. Vi har bara 3 minuter kvar till sommarsolståndet. Spegel, ladda dig, skynda! Li, vad var nu den sista tonen? A3. Nej, det har jag inte, men den kommer säkert tillbaka inom någon timme eller så. Alltså, det finns ingen ström. Hur mycket batteri har du? Bara 1%. Sätt inte igång kameran. Det slukar jättemycket batteri. Vi vet ju inte om Lo är okej. Ja, men om mobilen dör så kommer vi aldrig kunna få veta. Hörrni, vi har ett större problem än så. Va? Du kommer inte att spela det här. Va? Varför inte? Du sa ju att du kunde. Kom och kolla. Det är för att vi inte har alla oktaverna. Va? Varje grupp om 8 toner kallas för en oktav. Ja, kolla. C, D, E, F, G, A, B, C. Det här är en oktav. Och på ett piano så finns det 7 oktaver. Men melodikan har bara 2 oktaver. Alltså 16 tangenter. Så alla toner som är nedanför den här linjen ska egentligen spelas här. Men kan du inte bara blåsa svagare eller starkare? Blåser jag starkare så påverkas bara volymen, inte frekvensen. Frekvensen dubblas för varje oktav. Men kan du inte bara ändra frekvensen på datorn? Du är inte dum, Greger. Om jag spelar en ton i taget så spelar du in den på datorn. Och så ändrar vi frekvensen. Men alltså, ni måste skynda er. Vi har bara 2 minuter kvar. Redo? Ja. C-264. Okej, okay, nu måste vi dividera frekvenserna för att få den låga oktaven. 264. 132. D-294. D-147. E-330. E-165. F-350. F-175. Men vad är det som händer? Okej, nu har jag alla tonerna. Och nu får du lägga in tonerna på tangentbordet. Var någonstans? Vill du? Det är du som ska spela dem. Men hallå, jag har aldrig spelat något instrument för. Jag kan inte spela på melodiken och på din dator samtidigt. Du får låtsas att det är ett dataspel. C2. Attack. F2. Ducka. D2. Hoppa. Okej, jag har alla tonerna. Li! Är ni redo?
det funkar. Jag vet inte. Allt har frusit. Samma här. Vad ska vi göra? Vad är det där? Meddelande från mormor. Återställ tiden och stäng maskhålet. Men hur skulle vi göra det? Jag vet inte. Så din mobil är sammankopplad med en spegel på något sätt? Li! Va? Du fixade det? Vi ställer våra klockor på den 19 juni, klockan 11, okej? Är du redo? Okej, då packar vi ihop för idag då. Jag trodde vi skulle göra ett test till. Vi vill inte göra det på måndag. Det är ändå midsommarafton. Alla är sugna på att gå hem. Man klippa gräset, du. Det låter som att hon spelar piano.